Vad tycker du om att man har djur inlåsta? Jag tycker det är helt okej om de ser ut och mår bra. Inlåsta, ja, det är väl till viss del okej. I såna här sammanhang ska jag tycka att det är bra. Man lär folk om naturen, om andra delar av världen som man kanske inte kan åka till så enkelt, till exempel regnskogen. Det spörs ju väldigt på hur man gör det och vilka djur man gör det med. Till viss del går det väl bra om de har det bra, för att folk får se hur djuren har det och då lär sig folk mer om det. Ja, det är ju både och, det är ju helt klart. Det är ju intressant att kunna visa barn och så faktiskt djur, så. Men visst är det väl liksom smärtsamt att se det också. Nu tycker jag miljön är ändå ganska okej med fiskar och så här. Så det är ju utbildningssyfte, så tycker jag att de har det bra här, så det tycker jag är okej. Hur tror du djuren har det här på universium? Jag tror att de har det ganska bra. Tror man det ganska bra? Jo, jag tror de har det fint. De flesta har det ganska fint. Ja, men jag tror de har rätt så bra. Fiskarna har det nog lite trångt kanske, de stora hajarna där nere, men annars är det nog ganska bra. Vissa kanske, och vissa inte. Jag tror att de här små fiskarna, de trivs nog lika bra här som någon annanstans. Jag tror inte den stora hajen trivs här riktigt. Ja, det tror jag. Det tror jag. Tycker du att de har gjort ett bra jobb här på universitetet? Ja, men det syns jag. Det är väldigt pedagogiskt och väldigt, väldigt hyggligt sted att vara. Nu vet jag inte, men det tror jag. För hade de inte gjort det så hade jag säkert skrivit om det. Så det tror jag säkert. Ja, det tror jag. Det tror jag att de gör. Det verkar vara ganska mycket personal och verkar kunna ganska mycket. De verkar ta hand om djuren. Ja, det tycker jag. Alltid fått bra bemötande. Det tycker jag. Tack så mycket.